Hallå? Ja, va? Ja, du laggade. Fick panik. Alternativ. Svara nummer. Vi måste höra det. You must press the Jag högtalare. laggade när jag ska ringa. Hej! Ringer du nu? Hej då. Hallå? Ja, det var mitt internet. Nej. Det var någon man som svarade. Det var en Är du kid. dum? Du hade sett på högtalarna själv. Ja, men alltså min telefon laggade så jag kunde inte sätta på någonting. Det är mitt. Numret stod kvar när jag ringde. Det är mitt. Sätt på högtalarna och ring. Alla mutar nu, alla mutar. Men det var någon stor jävla svart man som pratade. Är du dum? Det var ju väl om. Vadå är du? Det var inte Oliver. För jag sa något konstigt namn. Han sa Ola Petan Sweet. Hej, är Perra hemma? Vad sa du? Är Perra hemma? Nej, det här är restaurang Ramos. Har du Pernilla hemma? Hallå? Hallå? Hej? Har du Pernilla hemma? Pernilla? Pernilla? Du har kommit till fel kompis. Nej. Jo, detta är en restaurang. Nej. Jo, det är en restaurang. Nej. Nej. Säg mig. No. Grannen. Hej kompis. Kompis. Ja, Tja kompis. du har kommit till snälla vänner. Nej, jag är inte det, men. Men i alla fall, ring inte och stör inte oss, snälla. Vad gör ni? Sitter ni och runkar? Sitter ni och runkar? Vad sa du? Sitter ni och runkar? Nej, vi sitter här och har sex med din mamma faktiskt. Wow. Hör du din jävla blatte? Håll käften nu, din jävla neger. Är det blatte? Hallå, jag vill ha en pizza. Nej. Jag vill inte.